Han undrar den över ansiktet och flytta mitt huvud och räka. Okej? Okay? När jag kom hit, då satt jag i pannan, handen och tårna. Och så är jag tung med den här axeln. Kommer över till andra sidan och då händer samma sak. Är ni med? Mm. Kör vi, kom igen! Jag skulle jättegärna vilja stå högst upp. Vad absolut. Vad innebär högst upp? Högst upp innebär guld. Sen får vi se om det går. Stor tävling med tufft motstånd och ja, bra matcher. Främst i mitten, oj oj. Flying Triangle. Kommer satsa på Flying Triangle? Om läget kommer så tar jag det. For me? I hope it's gonna go good. I feel good. Feel prepared, mentally strong, so I have good faith in it. Jag tror att tävlingen kommer bli jättehäftig. Det är en arena som jag aldrig har varit på tidigare. Så att det kommer bli otroligt coolt att bara gå in där. Men framförallt häftigt att se en bi-tävling där inne i arenan. Drömmen är självklart att stå högst upp, men det kommer bli tufft. Det är många bra killar där och det är ingen lek. Men det kommer gå bra. Att jag, ja, men jag är lite bättre stående än vad kanske mina andra motståndare. Well, I like to choke people, so I hope to choke a lot of people. Vi kommer lasta den här så mycket vi kan, köra bort i fred till gate 3. Det är som kan ha bilar som åker dit och kan åka dit och ta emot mattorna. Det finns fyra bilar här. Grymt. Då är det när ni kommer delar halva gänget, lastar det här och så åker ni. Och sen resten av gänget kommer vara kvar. Och så kommer vi hyra en till bil. Det blir lite missförstånd med folk med en bil mitt. Vi behöver en bil till, för annars kommer det här ta bort. Det var väl en liten lastbil som kom från första början, så vi har fått köra tre vänder med små lastbilar. Jag har hjälpt till med mattorna. Jag har lärt Ralf hur man gör med datorerna och så mycket. Mest det. Och hållit alla på gott humör och sådär. Det har jag gjort. Under dagen så har vi flyttat alla mattor, alla tillbehör från klubben hit till Friends Arena. Sätter upp här och förbereder inför imorgon. Två roller. Det viktigaste rollen är att jag är matchläkare och helt enkelt sköter om det blir någon skador och sånt. Och sen har jag också fått en skön uppgift nu att jag ska coacha Rickard i sista matchen. Jag fick reda på det för en minut sen. Nej, men det är som alltid, sista sekunden så kommer mattorna och vi har gjort det verkligen bra, så att jag känner att ett stort crew som har hjälpt till och det är det handlar om. Så att vi är sugna på morgondagen. Nu kör vi! Yes!
stycken tävlande på den här tävlingen och det är ju once in a lifetime tävling på Friends Arena. Jag har hållit en första uppvärmning med teamet idag på morgonen och de ser starka ut, de ser snabba ut. Jag tror att idag, med tanke på den här tävlingen, vi står för arrangemanget, vi har många tävlanden, vi har sett riktigt, riktigt bra ut på träning och det har varit full fart på teamet. Så att jag ser att det kommer bli många medaljer och många mycket, mycket bra matcher idag. Sen han kom, så det var länge sedan jag tävlade. Rickard sa till mig innan, han bara, så nu. Och då bara känner jag, okej, just det, jag är kul, ja. VM, OS, Brasilien Open. Jag är med på allt. Nu kan ingen kan stoppa mig längre. Nu är det bara vinst som gäller. Ge mig ett svart bälte, jag är klar. Jag kan det här nu. Grattis. Tack. Första matchen kände att jag kom aldrig in i den riktigt. Det var inte min match liksom. Jag blev tvåa hela tiden. Så det var jobbigt, men det var soft att ladda om och kör den andra och den är jag nöjd över liksom. Jag gjorde den bra. Så då skönt att så här sluta med en bra känsla. Vad hände? Jag vet inte riktigt. Jag tävlade för första gången på 2010 tävlade jag sist. Jag var inte nervös, jag var bara glad och det var jättehärligt att känna det. Jag hade problem med det när jag tävlade på slutet, att jag blev så jävla nervös och tyckte inte det var kul. Men när jag väl liksom tog av mig kostymen och satte på mig dräkten, jag var nervös under dagen. Men sen när jag satte på mig dräkten, då blev jag jättelugn och glad och liksom, jag var inte nervös, jag bara såg fram emot det. Så att, och jag blev inte heller supertrött. Jag tränar ju inte tävlingsträning och jag är inte ute och kuta på månaderna längre liksom. Men jag orkade. Jag är jättenöjd med mina matcher faktiskt. Nej, jag vill inte tacka mig själv. Jag vill tacka alla på klubben. Alla som hjälps åt och gör det här. 150 personer engagerade liksom. Vi vinner bästa klubb. Dynamics vinner bästa team. Alla som har jobbat sliter och kommer fortsätta slita idag, ikväll och imorgon kväll. Ja, hela veckan städar vi och så här, så det är stort tack till hela crewet på Nakadojo som fixar det här. Det är, ja, man ska liksom inte klappa sig själv på axeln för mycket, men det är viktigt att det kommer fram att det är mycket jobb att rådda en tävling.